Uttalsdialog. Lyssna noga på uttalet. Orden som är understrukna, som det är ett streck under, uttalar jag hårdare, med starkare betoning. Bokstäverna som är blå, de hoppar jag över. Jag reducerar. Jag säger inte de här bokstäverna. När det ser ut så här, när bokstäverna är röda, så betyder det att de smälter ihop. I det här fallet så blir det ett d-ljud. R plus d blir ju d. Vad gäller det? Vad gäller det? Dialogen är mellan syster Berit och en man som heter Bengt. Berit är sjuksköterska på vårdcentralen. Berit svarar i telefonen när Bengt ringer. Vårdcentralen, syster Berit. Bengt. Hej, jag heter Bengt Andersson. Jag skulle vilja komma till en läkare. Berit. Jaha, vad gäller det? Bengt. Jag har haft ont i halsen i 2 veckor nu. Och det går inte över. Berit, har du feber också? Bengt, ja, jag har haft över 38 i flera dagar. Berit, vilket personnummer har du? 320222. 3317. Berit. Ursäkta, kan du upprepa det? Bengt. 320222. 3317. Berit. Och vilken adress har du? Bengt. Sturegatan 17. Berit. Vad har du för postnummer? Bengt. 56760. Berit. Och telefonnummer, tack. 0111 97 46 14. Berit, tack. Då ses vi här. Doktor Ulla Svensson har en tid imorgon klockan 14:45. Kan du komma då? Bengt. Ja, det går bra. Berit. Tack då. Hej. Bengt. Hej då.